Elektricitet el. Vi lyser upp våra hus och gator med elektricitet. Elektricitet kallas för el. Oskar är elektricitet. 16. Jorden är inte som någon annan planet. På jorden finns det 1100 kungar, 7000 geografer, 900 000 affärsmän sju miljoner alkoholister och 300 miljoner viktiga personer. Det är totalt två miljarder vuxna. Jorden är stor. Den är så stor att det behövdes 462 511 män som tände lyktor på jorden. Det var före elektriciteten. På mycket långt håll är det vackert. Männen som tänder lyktor rör sig som i en ballett. Först tänder de lyktorna i Australien. När lyktorna är tända kan männen gå och lägga sig. De som tänder lyktor i Kina och Sibirien börjar röra sig som i en dans. De tänder lyktorna och försvinner in i husen. Nu kommer de som tänder lyktor i Ryssland och Indien. Sedan alla i Afrika och Europa. Sedan de i Amerika. De kommer alltid i den här ordningen. Det är mycket kallt vid Nordpolen och Sydpolen. Det är fantastiskt. Det är bara mannen på Nordpolen och mannen på Sydpolen som inte tänder lyktor varje dag. De arbetar bara två gånger om året.